ganska mycket intryck man får varje dag. Jag har mött patienter i alla möjliga olika tillstånd. Vissa kanske inte sett solen på 3 veckor. Då blir man väldigt glad när den skiner upp. Och det får man försöka ta med sig, de där positiva stunderna. För att det finns andra också som är lite tuffare. Det avlastar hela verksamheten och det är väldigt givande att få veta att man gör den skillnaden. Jag förstår hur allvarligt detta faktiskt är och att jag på så sätt är väldigt noggrann och försiktig vad jag gör. Jag har faktiskt sökt till sjuksköterskeprogrammet till hösten och får se, hoppas på att jag kommer in.